16 Axel och Özil kommer inte fram till samma svar när de löser ekvationen x upphöjt till 2 plus 6x plus 10 är lika med 0. Och Axel säger att det inte finns några lösningar eftersom funktionen som ni har sett där nu saknar nollställe. Özil säger att det finns två lösningar. Ska vi lösa ekvationen så att vi ser. Så vi ser x upphöjt till 2 plus 6x plus 10 är lika med 0. Om ni sätter in i graf den här så jag vet inte om vi kan göra det. Kan göra det sen. Okej. Okay. Ah, det kommer redan. Så det ser ut så här. Jag ska bara flytta så att ni ser. Så. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 2 plus 6x plus 10 ser ut så här. Det finns ingen nollställe. Men på något sätt Axel hade det. Men vi får se om Özil säger också likadant. Att det finns två att han har rätt också, menade jag. Okej, så har vi x är lika med. PQ-formen ska jag använda negativ 6 dividerat med 2 plus minus ruten ur. 6 dividerat med 2 i kvadrat minus 10. Så har jag negativ 6, negativ 3 menade jag. Negativ 3 plus minus ruten ur. 3 upphöjt till 2 är 9 minus 10. Så har vi negativ 3 plus minus ruten ur minus 1. Men minus 1 är samma sak som i upphöjt till 2. Så har vi negativ 3 plus minus ruten ur i upphöjt till 2. Som kan ge oss negativ 3 plus minus i. Så har vi x sub 1 är lika med negativ 3 plus i. X sub 2, förlåt, varför blev det 2? X sub 2, negativ 3 minus i. Så har vi fått två lösningar. Axel har rätt när han säger att det finns inte finns några lösningar. Men han menade kanske att det är reella lösningar. Özil däremot hittade två lösningar som heter komplexa tal. Så komplexa tal som lösningar om det finns ingen reella nollställe eller reella lösningar.